like infection in every addiction. Oh, oh. Fantasies taking over, awake me. But there's no seduction, only destruction. Oh, fantasy, take me over and break me. Vad sker med koppen? Alltså, skulle det här vara i Finland så skulle koppen ramla på ditt knä som skulle spricka och det skulle bli halt för livet. För så ser livet ut där. Ja, okej. Okay. Visst du törr? Ja. Detta är favoritkoppen till Fredrik. Pröva att slippa. Ja.